Oriana, masterstudent på HDK. Ulla, professor på HDK. Och jag heter Kim Wistedt. Jag jobbar på Göteborgs universitet med studier administration och arbetsmiljöfrågor. Och är intresserad av stadsodling också och trädgårdsmästare. Och nu kommer vi in på... Här inne i redigeringsrummet, här inne gör man film. Här är en mötesplats, ett litet kök. Uppför trappan. Här uppe är programmeringsrummet. Här inne är produktionsledningen. Ja. Här inne är produktionsrummet.